Hej, Roger Kangas heter jag. Och jag befinner mig just nu i Lomshamn. 15 minuter, syd om Sundsvall, Njurunda. Där jag har tillsammans med min fru Lena ett ställe som heter Lomshamn Retreat och Konferens. Hit kan man komma, konferera eller bara vara. Hit kan man komma och vara tanklös och göra ingenting. Om man känner för det. Det går också bra att komma hit och konferera. Äta god mat. Basta. När vi sjön. Eller bara som sagt var. Intresserad? Hör av dig. Roger@lomshamn.com. Tack, hej.